Alltså hon var i min famn. Helt plötsligt jag ligger på marken efter alla de här timmarna ute i kylan för att få se Silvana. Och helt plötsligt så bara ligger hon i min famn och jag bara, nej alltså jag ska aldrig släppa taget. Jag ska aldrig släppa taget. Kan jag bara köra eller? Ja, men du kan väl berätta lite om vad det är du har gjort. Jag gör en podcast tillsammans med min tjejkompis Madeleine. Vi fick det först som uppdrag i skolan. Men vi tyckte att det var så himla roligt så vi fortsatte liksom utanför skolan. Podcasten heter Grymma Gäris. Förkortas med GG. Och den handlar om kvinnliga rappare. Liksom the background story är att jag ville vara med på en open mic och rappa. Men killarna typ skrattade lite hånfullt åt mig för att jag är svensk och tjej. Och jag tyckte inte riktigt att det är någonting jag bara vill, skitsamma. Utan jag bara, nej men nu ska jag visa dem att jag också kan. Så jag tog med Madde och började skicka massa mejl och grejer för att liksom få massa kvinnliga, lite större rappare att komma och liksom berätta lite om deras historia och hur det är att vara rappare. Så vi kommer släppa nu 3 avsnitt i december. Där vi får träffa en tjej som heter AB, Alex Bergman, som jag hade rappat med. Har jag ändå rätt att klaga? Är problemet så pass stort? Det är tyvärr ingen saga, bara se vad ni har gjort. Och sen kommer vi få träffa Kumba. Och sen håller vi på att antingen få Silvana Imam, som då är vår stora idol. Henne som vi tar vår inspiration ifrån. Och det är med hennes låtar vi peppar inför varje sändning och sådär. Har någon sagt till henne nu? Yeah. Såg hon på tuben, såg hon på klubben, såg hon på gatan vid huset i staden exakt där hon bodde. Sett henne galen, sett henne få spader. Så vi ska försöka få med Silvana. Hon har så mycket fullt upp hela tiden. Linda Pira eller Roche. Så vi kollar runt lite. Ja, men det är väl det vi gör. Det svåraste när man liksom sänder så här, när man verkligen är så här live och bara shit, jag kan inte ha en sekund tyst för då kommer folk stänga av. Det svåraste är liksom att komma på ämnet. Och det är då det är skönt att ha liksom podden, för då har man ju någonting att liksom rikta sig emot. Eftersom min podd kommer ju inte ändra liksom ämne helt plötsligt. Utan jag har ju min liksom idé då om att boosta tjejer och även killar då som inte vågar liksom fullfölja sina drömmar. Men det var faktiskt väldigt, väldigt coolt, för vi var ju på Silvanos konsert och då var det en tjej som bara, men gud jag känner igen dig jättemycket. Jag bara, jaha. Så här, det var konstigt typ, så jag bara, går vi i samma skola, bor i Tyresö, liksom där jag kommer ifrån. Eller liksom, sett mig på en poster på tunnelbanan. Nej, hon bara, nej men alltså jag har hört din röst. Så här, jag bara, ja så jag är ju rappare själv liksom. Hon bara, ja det kan vara det. Jag bara, och så har jag en podcast, hon bara, heter en Grymma Gäris. Jag bara, ja. Hon bara, jag har hört om den, jag bara, vi har inte ens släppt ett avsnitt än liksom. Och folk vet redan om det. Så det är väldigt, väldigt roligt. 2 white russians behöver inga drinkar, men jag är glad, har 2 smileys i fickan. Med min hoodie på mig flyger genom tidsepoker. Är en fucking beastie boys, ett hackepuss i beastie boys. Silvana Imam är ju då en svensk rappare. Som jag nämnde att jag vill gärna ha med henne i min podcast. Så vi har försökt prata med hennes management. Vilket vi har fått svar några gånger. Men hon har precis haft sin turné. Jag tycker att hon, alltså varför hon är vår liksom inspiration är för att hon är så himla, hon känns så personlig och så säker på det hon gör. Och att hon inte bryr sig om att hon är liksom tjej eller liksom uppvuxen i Sverige, kommer från olika delar av världen. Jag är så jävla glad att ni hade den här spelningen under 18. För här, det är många som inte har
rösträtt och som ni ser den omkring, det här är det nya Sverige. Hon verkligen tror på sig själv och liksom vet att hon är bäst. Och den motivationen och självkänslan vill vi i podcasten ge ut till alla andra liksom som lyssnar. Det finns en hel lista här med bara Silvana-låtar jag har lagt in. Och vi var ju då på hennes konsert nu i helgen som var. Försöker tänka här, tänka tillbaka hur det blev så här. Jag kan spela basketboll, nu min hall är som en skåpär. Vilket var typ det bästa jag gjort i hela mitt liv. Jag och 2 tjejkompisar åkte dit. Då Madde som jag podcastade med och Joanna. Vi körde i sammanlagt 8 timmar för att komma längst fram på konserten. Och det var otroligt värt. Det var -5 grader från klockan 12 på dagen. Vi var och väntade klockan 9 på kvällen tills konserten började. Men jag menar när man sitter så ute i kylan, man har filtar, man har kaffe, varm choklad, mackor, godis, alltså underställ, alltså det är allt. Och man lär känna så mycket människor och man får en så här familjekänsla runt och det blir mysigt och trevlig stämning. Ta en stol och sätt den, flytta nära baby. Aldrig sett någon bättre, någon bättre. Och sen när man kommer in i liksom lokalen där Silvana spelar 45 minuter! och alla är så glada och allt är så perfekt och så bara kommer Silvana ut på scen. Alltså jag släppte allting runt omkring mig och bara shit. Bara den här människan som jag ser upp till så otroligt mycket bara står framför mig, alltså jag kan röra vid henne. Och under konserten då var hon ju väldigt så här shit och så här självsäker så här och bara kör sitt game liksom och bara vet att hon bara ruined this place liksom och bara tar lite min hand så här och sen så bara helt plötsligt så bara ska hon stage-diva. Som ni kanske vet är liksom när man hoppar ut från scenen och ska liksom flyga över människor i publiken. Och hon väljer att göra det i min famn. Alla vill ju liksom nudda Silvana, så alla liksom pressar och trycker. Vilket gör att alla ramlar. Så jag ligger på marken. Och Silvana bara... Alltså hon bara är i min famn. Helt plötsligt jag ligger på marken. Efter alla de här timmarna ute i kylan för att få se Silvana. Och helt plötsligt så bara ligger hon i min famn. Och jag bara, nej alltså jag ska aldrig släppa taget. Och så bara börjar folk liksom trampa på mig. Alltså så här, det var verkligen kaos. Så mitt ärr sprack och lite sådär. Men alltså det var så värt det. Och jag har varit så himla... Så jag vet inte vad som hände. Det var liksom all den här hypen och liksom lyckan. Bara pang, det bara slog mig som en liksom... Bara hit you like a track liksom. Och bara... När jag började gråta, alltså det var så himla sjukt. Alltså jag brukar inte vara en sån som så här visar mina känslor utåt och sådär. Men alltså jag bara stod där och så bara nej, alltså allt bara föll ihop och jag bara alltså det här är vad jag brinner för. Verkligen alltså det är min dröm att själv få betyda så mycket för någon. Att man köar alltså i minusgrader, i snö, i is, alltså kyla så pass länge och bara sitta ute och bara vänta på att få se någon människa som kan betyda så mycket för någon. Och ja, men jag tror att med både min rapkarriär och med podden så vill jag liksom nå ut till människor på det sättet och beröra och få folk att liksom verkligen känna att men du är värd någonting, du kan göra det du liksom vill. Och speciellt då tjejer som vill rappa eller skata eller göra något annat som är liksom mansdominerande. Att det är väldigt... Alltså vi tror på dem, vi tror på er och liksom... Jag klarar det, då klarar du det. Och jag kommer inte ge upp min dröm och det hoppas jag inte att de gör heller.